Om jag dör, hoppas hon hittar minneskortet. Alltså jag vågar lite inte gå. Och jag svär på allt. Det här är liksom, jag är rädd på riktigt nu. Alltså jag skakar. All right, allihopa, välkommen till en video. Fett kul att höra på sig mot dunder. Idag ska vi göra en grej som jag tänkte att jag vill göra fett länge. Det regnar ute nu, känner du inte? Det är en grej jag tänkte göra fett länge, jag och mina polare. Vi tänkte göra det i Skåne när jag var där nu en månad. Men de har inga öar eller någonting där. Men nu är vi i Stockholms skärgård. Och vad är Stockholms skärgård känt för? Jo, vi har fett många öar här. Det är bara, kolla ut här. Jag ser två öar där nu. Tre med den där borta. Kanske inte en ö. Eller gjorde kanske, jag vet inte. Vi är på en ö just nu också, kommer på. Tjena. Det vi tänkte göra är att vi ska dela upp oss i två olika lag. Vi ska dra till en varsin ö ganska nära varandra. Sen ska vi se vem som klarar sig längst och vem, alltså vem som ger upp först och vill dra hem för att de inte klarar av att vara på ön längre. Jag vet inte varför man skulle göra det. Jag är fett taggad på det. Jag har känslan att jag kommer klara av att vara på ön skit länge. Och vi kommer inte ta med oss överdrivet mycket grejer. Det är mest liksom ett varsitt tält, eller så får man dela på tält, det vet jag inte riktigt. Inget käk, ingenting. Vill man äta, då får man käka myror eller. Jag vet inte vad man ska göra. Det här kommer bli fett nice. Vi har två lag. Vi har Theo och Linus. Vi har Samuel och Dulle. Vi får se hur länge vi klarar oss på en ö. Vi vet inte vilka öar vi ska dra till. Vi har kollat lite på maps och så vidare. Men vissa öar äger ju vissa. Och vissa får man vara på. Vissa får man inte vara på och så vidare. Så jag helt ärligt så vet jag inte vilken ö vi ska dra till. Eller vilka två öar vi ska dra till. Men vi har en båt vi ska dra till nu. Och åka och leta efter någonting. Ska möta upp Dulle på Saltsjöbaden också. Där vi ska hämta han. Det här kommer fett nice. Det kommer fett galet. Jag vet inte riktigt hur länge vi kommer klara det här. Men jag är ändå taggad för jag vill göra fett länge. Så det jag vill att ni gör nu är att ni pausar videon, lämnar like och prenumerera på kanalen. Så når vi 100 prenumeranter. Där säger jag förra videon, fett tråkigt. Glöm inte att pausa videon, lämna prenumerant på kanalen så hörs vi och syns när vi kör. Eller vad fan, jag vet inte vad jag snackar om. Nu drar vi till Anna, gör vår grej och det är fett nice. En annan grej vi kommer göra också när jag är på öarna, det är att vi kommer ha en gruppchatt där Daniel kommer med och han kommer skriva challenge vi måste göra för att kunna liksom vara kvar i tävlingen. Och klarar de inte de challengerna eller gör de inte, då är man diskad ur tävlingen. Då blir man, ja då har man torskat helt enkelt, då har det andra laget vunnit. Ja, det gör stämningen lite bättre kanske, eller vad säger man? Jag vet inte vad jag snackar om, jag ska veta det. Vi har fått motorstopp, mitt ute ingenstans. Exakt, alltså ja, men! Köpt en bensindunk så vi är med oss till Benne! Okej, vi måste tanka båten nu, den ska på Benne. Frågan är, kommer vi tillbaka med den här bensinen till idag? Vad sa du? Du kan inte sitta här. Jävligt oklart. Vi har åkt nu i kanske 20 minuter, halv. Ja, vi har åkt i 20 min någonting. Vi har åkt i 20 minuter ungefär och vi är inte framme än. Jag vet inte riktigt vart vi ska. Alltså helt ärligt, jag vet inte vart vi ska. Theo har ungefär en aning om vart det finns massa öar. Så det är jävligt oklart. Men ska vi helt ärlig. Och nu på vägen här sitter vi här och vi börjar ångra det här redan nu. Eller vad? Vad säger du till det? Ja, fy fan. Det här är illa. Det är lite för spontant. När åt du senast? Jag kommer inte ihåg. Någonstans. Jo, igår. Igår? Vad fan? Nu klockan, vad är klockan nu? Klockan är typ 8 på kvällen nu. Nice, Dulle. Vad har vi med oss för mat? Vi har inte med oss för mat. Men Dulle, jag tror det finns myre på andra. Dubbelbickor, dubbelbickor. Till grabbarna där borta. Bickor, bickan, bickan. Snyggt, snyggt. Vet ni någon ö som är helt så här ö det här? Oh, do you know if there's like an island over here that that's like completely empty? Like no houses or anything? I know. You do? Yeah. Two of them? There's one. One. Don't think so. Or wait, there are, I think there are two. Yes, there are two. Nej. Where? Two. Behind this island. Behind this one. Hey. Nice. Raid. Man kunde inte svenska men de lagde ändå två bickor. Så bickan till dem. Tjena, tjena. Where are you from? What's your name? Switzerland. All right. Sweden. Yeah, Sweden is Switzerland, yes. You can lay your boat on the other side. Yeah. Okay. Thank you guys. Tjena, tjena. All right, vi är framme nu. Det är dags att skiljas åt, grabbar. Det är det. Får vi se hur det går. Fan vad skönt. Vi ses väl på middag ikväll. Lite myror, lite bark, någon sån här gott godis. Åh! SK. Han slog i motorn min sten. Vi höll också på det precis, så tjena tjena. E like in Everton. Okej, okay, när boysen kom tillbaka och jagade oss med båten. Jag bara, nu är det piraten här igen. Men de frågar vad heter på YouTube. Och nu subscriber de, så det är King Kong. Liksom. Nu ska vi gå i land här, Theodor. Det här blir dunder. Jag läser. Åh jävlar vilken gud. Vad jävlar med brallorna. Plus Pantamera under. Jag har fan badat med en app, så det är lugnt. Ja, det har du.
Vad fan, ni är alla filtar. Vad är det? Vi har min väska där, det ligger bara massa kameragrejer där, drone och lite grejer. Vad fan är det där? Vad är det där för kryp? Det var vidrigt. Vad är det här? Vad fan? Det blev två! Det blev två nu! Okej, okay, nu ska vi se vad som kan vara på en ö längst av alla. Det här är bara en helt öde ö mitt ute i Stockholms skärgård. Jag vet inte riktigt var den här ön ligger. Vi har säkert åkt 35 minuter. Ja, mer. 40 min kanske. Jag åkte upp mig 19.40. Jag åkte en timme. En timme? En timme. Jäklar! Okej, okay, och vi har ändå kört upp full gas hela tiden också. Så vi är en lång... Oh. Det är en massa jävla... Jag vet inte om ni ser det. Knott. Det är knott överallt. Blåbär. Blåbär, det kan vi lite leva på. Oh, jävla gott. Det var gott. Mm. Nice, påminner om när jag var typ 5 år typ. Vi gick i skogen och plockade svamp. Vi tar en skylt där inne. Är det? Får man vara då? Tälta mer än 2 dygn i följd på samma plats. Förbud. Man får inte tälta mer än 2 dygn i följd på samma plats. Okay. Så om vi sover där 2 dygn och här 2 dygn, då är det okej. Okay. Vi får vara alltså. Okej, okay, men nice. All right, då börjar vi röra oss mot våran destination här nu då. Vi tog med oss båten, för det känns säkert så. Dulla dem har vi här borta. All right, Theo. Ja. Då kör vi. Då kör vi. Så vi har stött på ett litet problem här. Det är bara att precis här nedanför oss är det liksom typ så här 1,62 meter djupt. Och det är bara så här äckligt sjögräs här. Vi vet inte hur vi ska komma i land riktigt. Och nu ser jag på nästa avsnitt av äventyr. Ej, är det där marihuana och plantor? Kolla det där trädet. All right, vi har kommit land nu. Vi fick knalla igenom något typ svampliknande jävla träsk. Ja, lite så här survival of the fittest. Men nu har vi lite packning. Vi tog med en gura, filtar. Det ska vara jävligt gött. Så vi kommer ju definitivt ha det bättre än de där två nissarna där borta. Så har vi båten, skickat i med ankare. Vi såg typ så här 6-7 svanar här. Så vi misstänker att de är på andra sidan. Theo sa att han hörde något typ, vet jag, det knakar in och grejer. Så vi kanske har kommit till en så här haunted forest någonting. Så vi får se, nu tänkte vi gå upp och kolla något ställe att kanske slå upp våra tält på. Så får vi se hur det blir. Oj, vad sjuk våran view är! Helt sjuk. Wow! Alltså vi har sköt dem. Vi har sköt dem på ett dygn. Vi vet inte vart vi ska lägga tältet. Vi skulle fan kunna... Här är en bra plätt, känner jag. Visst, du lägger dem och säger en grej till dig. Vi har en gruppchat med Daniel på Messenger. Ja. Så lite då och då kommer han skicka ut, skriva ut en challenge vi ska göra. Nej. Jo. Och det är Daniel också. Vänta, vad är klockan för alla som undrar? 20.53. Så, okej, okay, så vi kom till ön typ 20... Ja, 20.40 kom vi till ön. Men vi åkte ju hemifrån för 19 någonting. Ja, 19.30, 40, ja. Vi börjar med att sätta upp tältet. Så vi har en timelapse så får ni se hur jag Dulle löser det den här gången. Shit. Ja, men nu är vi två, Dulle. Ja. Tjena, är läget nice? Okej. Hur långt tog det? Det tog typ 5 minuter. Okej, vi är klara med tältet. Det trodde man inte om oss egentligen. Nej. Så välkommen till vårt crib. Så här ser det ut här inne. Sen är det bara lägga sig här. Så har vi sälttak också. Tjena. Tjena. Här ska vi ligga och dega natt. Okej, stort för att det fan. Är det 2-man-tält där? För bebisar eller? Ja, det kommer bli jävligt lökigt där kan jag tänka mig. Men, alltså kolla. Är nog mysigt såhär och sen bara vion där. Det är fan nice. Jag skulle ta upp så här lite filter och grejer och lägga in i tältet här. Och så hittar jag det här tältet som jag köpte idag på Biltema. Och det här är tydligen Dulles gamla tält som du hade i skogen. Ja. Frågan är, har de verkligen med sina tälten på andra sidan? Theo köpte tält. Ja. Men jag hoppas han glömde det någonstans. Ja, men då får vi ett varsitt tält i natt alltså. Nice. För alltså det här hade blivit trångt som fan där i. Alltså tänk dig 2 jävla kaks här inne liksom. Men då sätter vi upp tält nummer 2 då. Får vi se hur det går. Tjena, tjena. 17 min. Det här tältet uppe och det där tältet uppe. Alltså vem fan är det? Det är den alltså. Frågan är bara, jag är lite rädd att jag ska typ så här trilla ner typ här i natt. Så det är lite läskigt. Och men Dulle kommer ramla ner i jacuzzin så det är hellre ramla ner här än i den hela poolen alltså. Jag vet inte, hur går det för grabbarna med deras tält? Vi switchar cam, tjena! Alltså vi är helt... Här ska vi tälta, skit, vi ska sova snett. Här ska vi bo ikväll. All right, vi skulle precis fälla upp våra tält så hörde vi en liten notis i min ficka. 3 notiser på oss, så måste vi göra så här. Ja, vi har i alla fall en liten gruppchat på Messenger där Daniel ska skriva till oss med olika utmaningar som vi ska göra. Så när vi hör Messenger-plinget, då är det bara släppa allting och bara kolla. Så nu fortsätter vi går och fäller upp våra tält då.
Men jag står mot eget, ska vi sova här? Ja, de har två stycken liksom. Ja, alltså om vi sätter min hand, alltså ni ser ju det inte. Okej, men jag lägger mig in då. Kolla. Ja, men gå inte in med skorna. Alltså ni ser ju. Okej, men det blir bra, det blir varmt då. Ja. Det blir nice. Det är sjuka sen precis. Jag fick ett DM på Instagram. De här grabbarna vi träffade på båten förut som vi trodde var någon som följde med. De var ju från, vad fan var de från? Det är Schweiz. Exakt, exakt. Men de var inte svenska liksom, så de visste inte vem jag var och grejer. Men ändå satt de och langade bicken och grejer. Skitsamma, de DM'ade mig på Instagram och skrev precis bara hej, eller vad fan ska de? Ja, typ att det var vi som var på den här båten, gummibåten. We can bring you pancakes to the island tomorrow if you want to, in the morning. Alltså, what the fuck? Ja, det är helt sjukt, helt sjukt. Så, ja, lyxfrulle. Så, alltså jag säger bara, Theo och Linus kommer bli så lacka om de får se sen och få reda på att vi har fått pannkakor till frulle. Alltså vi har ingenting här, det är det som är grejen. Det enda vi har är liksom vatten och sen två nockor som är med. Och det här. Ja, det är gott. Ja, kings är vi. Nej, men det här blir skitnice. Så jag tycker vi svarar om och säger att kom hit med pannkakor imorgon bitti. Så får vi se hur det blir. Daniel har skrivit. Ja, här kommer första utmaningen. En person från varje team ska med underkläder plus en valfri klädesplagg doppa sig i vattnet. Strumpor räknas ej. Ni själva kommer fram till vem som gör utmaningen. Bildbevis ska skickas och om någon av er inte gör det så blir ni diskvalificerade. Lycka till, kings. Nej, det var mobil där då. Jag har 3%. Hur mycket är du? Ja, jag 30-40 kanske. Men jag har en till påbänk. Okej, okay, men Dulle. Man måste doppas helt. Jag kan säga så här. På mitt liv. Jag har inga ombyte eller handduk med mig. Har du det? På mitt liv. Jag har inte heller det. Tjena, tjena. Norta. Vi har inget täcke. Vi har inget kudde. Det här är det enda jag har. Det här är ju tunnare än Dulle. Vill du bada? Vill du bada? Nej. Nej, inte heller. Fan, räknas du bad via kudse? Det sa han inte. Han sa att han måste bada själv. Doppar där. Vänta. Han skrev inte heller att man ska doppa hela kroppen. Vad skrev han då? Doppa sig i vattnet. Doppa sig vänta, i vattnet. Vänta, du räcker med att jag... Jag har pissat där! Då tar vi nästa vatten. Så. Dopp. Jag har doppat. Jag doppar i fingret. Ja, då är vi klara med challengen. Fan är som man. Fan är som man. Skitenkelt. Tack ja. Daniel. Ja, jag skickar bildbevis. Vi gör det, vänta. Du kan skicka en bild när du står med fingret. Okej, vi missuppfattar allt lite. Man fick bara ha ett klädesplagg på sig. Underkläder plus ett valfritt klädesplagg. Ja, ah, okej. Okay. Så du kör typ, du kör tjocktröja. Ja. Och kallingar. Ja. Så, och sen får du doppa fingret så är du klara. Du har ingenting under. Två klädesplagg. Ja, det kommer skitkallt. Så, då har vi doppat oss. Snyggt. Vänta, jag måste skicka en bild till Daniel också. De är på ön. Där borta. Vi måste prata det tyst för det ekar så mycket på kvällen. Linus ringde mig nu och bara, vi har inga ombyte, vi har inga handduk. Vi tänker inte doppa oss. Eller bara, vi vågar, eller vad fan, vi är inte så sugna på det. Jag bara, men Dula har precis doppat sig, han gjorde det. Han bara, nej han gjorde det alltså. Ni är inte lika smart som DJ. Jag tror den här bilden, man skickar den privat till Daniel. Vi behöver inte skicka den i gruppchatten. Kör. Eller skicka den privat, bara, är den här kvalificerad? Du sa doppa. Ja, exakt, vi gör det. Okej, vi skickar till Daniel. Vi ska ge bildvis på... Hallå? Ska ni göra utmaningen eller inte? Vi har gjort det, vi har skickat det till dig på Facebook. Ja, men det här var inte tillräckligt. Det är bra att du loppade, men vad fan sitter Tio och de skriver? Ja, nej, de ska bada nu. Linus ringde mig. Men Daniel, kolla, vi skickar dig bildbevis på Facebook. Jag såg det. Ja, det är godkänt. Det är godkänt, va? Alltså, jag menar att vi skulle liksom hoppa i. Ja, men det skrev du inte, konungen. Nej, jag skrev inte, men alltså, hade ni pallat göra det? Eller ska vi... Nej, men hallå. Låt Ernst eller Theo doppa sig och så gör vi det här. Det kommer bli så fucking kul. Okej, alltså doppa är ju liksom, man doppar någon kroppsdel och så har man klädesplagg. Exakt. Ja, exakt, ja. Så tekniskt sett är det ju... Ja, det är godkänt. Ja, då så. Här kommer första utmaningen. En person för varje team ska med underkläder plus valfri klädesplagg doppa sig i vattnet. Strumpor räknas ej. Ni själva kom fram till vem som gör utmaningen. Bildbevis ska skickas och om någon inte gör det så blir det diskvalificering. Lycka till, kings. Alltså jag har redan doppat mig typ. Du har inte doppat dig. Jag är fan på video. Du doppar inte, vi var uppe lika högt. Alltså jag... Nej, bara så när jag gick in där borta. Jo, men du är mer vattensafe än vad jag är. All right, så vi kunde inte göra så att vi skippar badet. Så Theo går och badar lite snabbt så ska jag fixa upp en lägereld. Precis här bakom mig bara. Här har vi Theo då. Theo och badar. Skitbesviken. Vad skrev han? Och Daniel skrev båda godkända. Fan är så måste. Okej, okay, klockan är någonting. Vad var klockan? 22.30. Så nu har vi varit här i 2,5 timmar typ. Daniel ska precis in på din lur. Jag har inte läst allt som stod, men jag såg att det var någonting med 150 någonting. Dags för andra utmaningen. Varje lag ska genomsatt göra 150
150 armhävningar. 150 armhävningar. Okej, men det är chill, det är chill. Ja. BBS går inte att bekräfta, så jag litar på er och kommer se det i efterhand i vloggen. Om jag får reda på några lagar för så kanske jag kommer straff i nästa video till fuskade laget. Lycka till, Kings. Okej, okay, nice. Okej, okay, så vi ska 150 armhävningar totalt. Jag skulle kunna brösta och köra 100. Och så kör du 50. 50 klarar du lätt. Ska vi göra det bara nu direkt så vi klarar? Okej, okay, vi gör det. Jag körde fan bröst på gymmet idag, så jag alltså det är, ja, jag är rätt trött i bröstet, men jag är härdar. Jag kör 100 armhävningar. Måste göra det. Sitter du fan hit. Ja. Lär få hit för andra grejer, men okej, Daniel skrev inte det. Så. Ja, verkligen. Kings är vi. Ja, man. Ja, man. Vad gymmar för något? 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 14, 15, 16, 19, 20. Men va, okay, man får ju vila. Ja, man behöver inte göra allt direkt. Nej, jag var bra. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Du klarar 10 mer än mig, sen blir du trött. Nej, men alltså, jag har kört bröster upp i gymmet, jag kände man är lite trött. Jo, vi är på 50 stycken, okej, vi måste göra 100 till. Okej, det här blir typ jobbigt, det här var fan jobbigt. Jag skojar inte alltså. Vet du att jag har kört bröst idag, eller varför la han just armhävningar? 53, 54, 55, 59, 60. Vi är på 60 nu. Dulle, vill du köra 10? Ska vi i alla fall, våran challenge är att vi ska göra 75 armhävningar var. 150 totalt. Ja, totalt 150, vi får dela upp dem hur de vill. Så Theo börjar köra lite. 35. Ja, 35 där. Okej, men det är nice, men ta och vila lite, jag kan köra så länge. Åh, 45 var jag kommit. Alltså bro, jag har inte gjort armhävningar på typ 4 år. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67. 68, 69, 70. Jag tror jag räknar fort. Ja, nej, 70. 70 är rätt. Jag var snabb också. Snyggt. Okej, okay, jag kör 10 till. 71, 72, 73, 78, 79, 90. Vi har 60 kvar, eller? Mot hunkan, tre siffror. Nej, 205 bara fan. 105, 105. Jag är kung. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 100, 101. 102, 103, 105! 45 kvar, 45 kvar. Fan, det är fan värre, vi kvar ju 0-30. Vad känner du? Vad känner du i käften alltså? 120. Jag sista dig. Åh, det var jobbigt. 120, jag kräver 30 kvar. Nu kör vi till dig. 121, 122, 123, 124. Jag tar emot alltså. Okej, 123, 123. 124, 125, 126. Jävla volym. 15. Jag vet inte hur snygga de armhävningar blir nu, men vem fan bryr sig? 135. Ja. Det är 15 kvar, Dulle. Det är fan bra. 15 kvar. Det är 25 till nu, bara direkt. 6. Okej. 10 till, Dulle. 10 till. Nu kör vi. Nu kör vi. 141. 142. 143. 144. 145. 146. 147. 148. 149. 150. Den här var värre än att doppa fingret, eller hur? Lite med ansträngning kanske. Alright dudes, just finished 150 push-ups. Yeah. Hur känns det? It's hurt. Jag har liksom inte gjort push-ups på, jag vet inte hur länge som helst. Men är det i alla fall brasan, den håller sig igång. Så nu tänkte vi dra fram vårat hemliga vapen. Mitt bland allting. De har ju bara med sig lite, jag vet knappt om de har dricka med sig. Men vi fokuserar i alla fall på att ta med Jägermeister. Så har vi lite Red Bull. Let's get drunk tonight. Ja, men så nu ska vi sänka lite Jäger och Red Bull, tänkte vi. Så ja, vi tar väl och groggar då, så kommer en update när vi är som vi är. All right. Vad är klockan? 23 någonting. Typ 23:30 kanske, 23:15. 23:15. Okej. Okay. Daniel skrev nu och han skrev det här. Inte det där. Okej, okay, så vi får inte vara inne i våra tält nu först Daniel säger till, och det är så jävla mycket knott och mygg här och allt med, det är helt sjukt, och vi får inte ha på oss tjocktröja heller, så Dulle, det är bara att ta sig dem. Det här är riktigt onajs. Det här är riktigt onajs. Kolla, jag har bara två och jävla abs. Stark. Ja, men det här får jag. Ja. Nej, då får jag så här bara. Ja, då får jag så. Ja. Det är som en t-shirt. Okay, vi stänger av den här lampan och så får vi bara dega ute i mörkret och inte i tältet i tisha tills dagen ser till. Vi stänger av lampan, det kommer så mycket kryp alltså. Ah, fy fan. Vi har njutit lite här av nästan halva flaskan Jägern. Det är typ halva.
Det är legit halva. Så vi har bara suttit och spelat lite gura och sånt här. Så fick vi ett nytt meddelande av Daniel här. Vår nästa challenge i alla fall att vi får inte vara i våra tält tills att han säger till. Vilket inte direkt blir ett problem för oss. För att jag tror inte ens vi har suttit i våra tält. Vi har inte varit in än, tror jag. Nej. Så att vi kommer bara fortsätta här. Elden har precis slocknat tyvärr. Vi kommer bara fortsätta här. Alltså som ni kan se. Theo sitter bara och spelar lite gura. Så sitter vi bara och myser. Vi har lite Nocco. Vi har lite Jäger. Vi har en trådlös högtalare och en jävligt fin utsikt. Så att det blir inga problem här. Okej, det enda vi vet att Samuel och Dulla med sig är typ vatten. Legit. Så att vi lever lyxliv just nu om man säger så. Vi har bara, det enda vi kan se är typ så här. Okej, when we've been drinking some alcohol, we only speak English, of course. The only thing we see around us is like islands and we got this big ass water. Okej, nej men ärligt. Okej, en snabb grej vi inte har berättat här än. Det är att när vi kom hit så hittade vi en liten skylt som var typ vält på marken. Och på den här skylten så står det att det här är ett naturreservat för att det är en massa indianer som har bott på den här skiten. Och vi hittade alltså vi hittade så här grav. Du vet, de lägger massa stenar och skit. Så vi har hittat, alltså det här är en hemsöta. Det var ingen så här bättre, så här bränt. Nej, alltså, nej, det var ingen bränt trä eller någonting. Alltså det är ingen som har eldat där. Nej. Utan den låg så här, det är en så här placerad typ grav eller någonting. Och kamera, alltså bipodden är lite sned. Så att det blir lite snett nu så är det bara tjena, hej läget, nice. Okej, utan att överdriva, det har gått kanske 30 min. De har inte skrivit något än, så man får inte sätta på sig någonting eller gå in i tältet. Jag vet inte, jag funderar på att ringa så och fråga bara, har han somnat än? Tänk om Daniel lite har somnat. Kolla, se någonting, glöm bort oss. Eller, ja, det är riktigt dåligt. Jag vill ner i tältet och sova, för imorgon kommer det fan pannkakor till oss. Lite frulle här, 8:30 i morgonen. Okej, Daniel skrev nu, vi får gå tillbaka till vårt tält. Alltså, hur lär dit nu? Typ 35-40 min. Ja, 35-40 min. Ja, skitnice. Alltså det här var, Daniel, det här var fan inte schysst om jag ska veta. Eller jag kommer ju vakna upp med 35 myggbett på mig, men ja. Okej, okay, så det är, jag vill bara gömma mig med mitt tält, tror jag. Och försöka slagga om det kommer en ny utmaning. Och då kanske vi missar den. Tjena. Update i vloggen. Vi ligger i tältet just nu. Jule! Ja. Tjena. Hur mår vi? Vi mår bra. Du måste ju vara hungrig om någon. Du är riktigt hungrig, jag börjar bli lite småhungrig just nu faktiskt. Eller ja, jag är rätt hungrig. Klockan är 12:45 på natten. Med tanke på att du inte har käkat på typ 24 timmar nu så... 35 timmar mer. Är det 35 timmar sen? Alltså det var liksom klockan 3 i lördags. Klockan 3 lördags käkar du? Ja. Så du har inte käkat idag på hela dagen? Ja, oh, okej, okay. Ah, det är helt sjukt i alla fall. Ja, det är precis. Ja, ah, du mår inte bra. Boysen där borta på andra ön, vi hör ju dem ibland. De är ju på ön bredvid. De tog tydligen med sig en jägerflaska och hade lite kul med den. Ingen aning hur de mår. De har ett tält, vi har två tält. Daniel har inte skrivit några fler challenge, så jag tror inte det blir någon mer nu ikväll slash natt. Så han kanske skriver någonting imorgon. Men vi får se hur länge vi klarar oss här, för alltså, det börjar bli jobbigt. Vi biter upp. Vi säger tack och godnatt, så hörs vi och syns imorgon bitti. När Kingsen kommer och lämnar lite pannkakor. Legit nu, legit. Från ingenstans, vi börjar höra ljud utanför. Ja, mitt tält börjar också låta som fan. Jag vet inte om det är de här grejerna som slår emot. Men jag hör folk, alltså eller folk. Jag hör steg, alltså några meter utanför. Alltså jag svär på mitt fucking liv. Dulle frågade mig först om det var jag som lät. Och jag bara nej. Nej, och jag trodde det var du som var uppe och klampa. Och Linus och Theo skickade snaps. Och de stod ju typ drunk på den andra ön. Det är inte dem. De skickade snaps för en minut sedan. Alltså de är där på deras ö. Och om de skulle tagit båten över hit skulle vi ha hört. Det är helt knäpptyst liksom ute på vattnet nu. Jag vågar inte gå utanför här. Alltså jag vågar lite inte gå ut. Och jag svär på allt. Det här är liksom... Jag är rädd på riktigt nu. Alltså jag skakar. Jag vågar inte gå ut härifrån. Du lär? Kan du bara göra det snälla? Alltså lär ut nu. Alltså jag har tältat en gång innan. Och det var kanske 10 år sedan. Med klassen. På någon klassresa. Och då var det massa vuxna grejer. Men nu är vi ensamma på en ö, du lär. Jag ringde Linus precis och jag sa, alltså jag sa på riktigt, Linus, jag är rädd, vad händer? Och de kollade upp och typ såg, eller på deras ö är det så här gravstenar. Tydligen är det så här, vad sa han? Indian, alltså gravstenar. Alltså det ligger liksom döda människor, alltså här under, alltså på den här ön. Alltså det är gravstenar på den här ön tydligen. Och det, jag tycker det är skitläskigt. Jag vet inte om det är något, jag vet inte om det har någonting med ljuden att göra. Jag tycker det är skitläskigt, eller om det bara är vinden. Men jag hörde liksom som sagt, alltså förut, någon kvist så här knäckas ish. Och typ jag hörde läsa om fotsegor utanför och grejer. Julle, vad säger du? Ska vi gå ut samtidigt? Ja, jag är med. Ja. Nej. Hur ser det ut? Ja, det är... Jag lägger mig inte i det här tältet igen. Vadå? Alltså det var pissläskigt. Ja, alltså, på ingen, för ni, alltså skoja inte. Alltså det var ingenstans. Mitt tält här. Bara hela vägen bara gjorde, alltså drog typ så här. Jag bara, vad fan händer? Jag bara, nej, från ingenstans. Jag bara, Samuel, vad gör du? Lägg av. Jag bara, därför du sa ja, det? Jag bara, Samuel, vad gör du? Lägg av. Alltså vi hörde för typ så här 10 minuter sedan.
Det var någonting som öppnade vårt tält. Vi har hört fotsteg utanför. Alltså jag säger inte att jag tror på någonting. Jag säger att jag inte gör det. Samuel och de har också hört något ljud utanför det tält. Alltså ja, jag vet inte vad. Det är bara en snabb update. Klockan är... Vi ska försöka slagga nu. Så får vi se hur det här går. All right, så vi var riktigt nära på att ta båten och åka till Samuel. Det är lite små skumma händelser, men vi kände att det inte är så jävla smart. Och då avbryter vi vårt uppdrag. Så att vi kommer ligga kvar här. Vi ska slagga lite nu, så vi ska försöka få några timmar sömn tills att klockan är i alla fall typ 8 eller någonting. Så godnatt. Jag hörde någon, eller jag vet inte, någon eller vad, något hörde jag. Det lät som att det var, här. Här är det ju inga, man ser inte, vänta, jag kan få den här lampan. Nu är det pixlig kvalle också som fan. Jag hörde något jävla ljud här då. Här är mitt tält förresten. Här hörde jag något som knakade typ. Det finns ingenting som kan knaka här. Det är bara sten. Det är bara sten här. Grejen är, det här är din läskiga. Vågar man ledigt gå in här och sova igen när man hör vad ljudet? Ja, så hela ditt tält har vältes typ. Nej, jag vet inte. Jag sa godnatt innan, men nu vet jag inte. Nej, jag tror inte kommer ringa svejtarna och dra slagg i deras hus. Jag svär. Det är sällan jag varit så här i mitt liv. Alltså, det var så här kalla kåra i hela kroppen. Ja, alltså, okej, nu blir det typ en spökjakt här. Men alltså, man kände sig så iakttagen. Ja, jag kände mig liksom att bara att någon står och kollar alltså rakt i ansiktet på mig. Nu har vi besant oss för att alltså, Dulle vågar inte sova där själv. Så han ska flytta upp sitt tält så vi har det mitt emot varandra. Så har vi så här ingång till ingång liksom. Nej, alltså, okej, vi snackade precis om. Jag bara, Dulle, skulle du våga gå in i den här skogen? Rakt fram där nu. Alltså det är en stor skog här, rakt fram här. Ingen av oss skulle göra det för 100 laxens. Nej. Aldrig. Alltså, kolla upp över träden där bara. Det är så jävla läskigt. Fy fan. Okej, så här ser ut nu. Ja, men jag tycker ändå det är nice. Det här. Dock, om Dulle trillar ner här. Det är inte så jävla nice. Ja, Dulle, ska vi säga godnatt nu? Du försöker säga godnatt. Gen. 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 Gen LHF. All right. Tjena, tjena. Klockan är 04. Typ 30, 04:20, jag vet inte riktigt, någonting med 04 i alla fall. Jag går inte att sova. Sovit 5 minuter, jag vaknat i typ såhär, jag menar 15 omgångar. Jag glömde säga det, eller så har jag sagt det, men det här är vad jag sover på. Se hur tunnorna är under här. Eller berg. Och det enda jag har, en jacka. Den här hårda väskan med kava grejer. Jag tror jag aldrig haft så ont genom mitt liv när jag sovit. Och det är så jävla kallt. Extremt, extremt, extremt kallt. Och jag känner det i halsen. Alltså jag kommer sjuk alltså. Fy fan. Jävla vad det är nu. Men vem är det där? Kolla ut. Det är så jävla kallt och jag har ont i halsen. Och det är så ont i ryggen. Alltså jag är redo att ge upp och typ dra hem. Men grejen är att de har ju båten på sin ö. De ligger helt däckade där borta i alla fall. Och folk undrar varför jag är sjuk efter det här, så vet ni varför. All right, god morgon allihopa. Klockan är, som ni kan se, 04:51. Samuel har ringt mig 67 000 gånger. Jag vet inte, de klarar inte av att vara här längre. Ja, det hade precis blivit ganska varmt och skönt i vårat tält. Tio är här ute någonstans och försöker plocka ihop allting just nu. Vi håller på att plocka ihop våra sista grejer nu. Så ska vi åka hem. Jag vet inte, den här ön och uff. Ja, det är det värsta jag har med om. Ja, vi förklarar lite mer sen. Tjena, nu ska vi packa. Vad händer? Det är dags. Det är dags. Det är dags. Jag vet inte när jag ser ut, när jag ser förmodligen för jävligt, men jag bryr mig inte, okej? Okay? Jag har aldrig haft en sån tuff natt som den här. Alltså på riktigt, där måste ha den tuffaste natten. Ja, alltså jag sov liksom, stenen gick så här, så gick den ner och så låg typ så här hela natten. Alltså det var... Jag sov en timme. Ja, jag vet inte, jag tror jag sov under en timme, jag vet inte. 2 timmar. Där är, nej. Klockan är 05:20 nu. Jag tror vi har ett vinnande lag på andra sidan om jag ska vara helt ärlig. Vad kan få jag skiter i? Ja, alltså jag på riktigt, jag bryr mig inte. Vi spamringde dem nu och bara kom hem till oss. Alltså vi mår skit, alltså på riktigt, jag mår skit. Ja, alltså nu alltså, hela natten. Ja, Dulle var typ lite sjuk innan där, jag var inte det. Men nu, alltså min hals. Nu är det fan illa. Ja, min hals, min näsa nu. Jag hostar skit, alltså det är, och det blåser som in i, jag vet inte vad. Alltså här är det dock lite mer chill än vi står nu.
Men det är där borta vi har varit och kamp eller ja, tältat och skit. Och jag säger bara så här, det är 10 grader ute nu och det blåser. Alltså där är sjö, alltså det känns som 5 plus när det blåser också. Ja ja. Där är havet, bara så ni vet. När det blåser och är kallt, då är det riktigt kallt om man säger så. Så tyvärr, jag Dulle gav upp. Jag vet inte hur länge vi har varit här, typ 10-11 timmar, något sånt där. Jag förväntade mig faktiskt mycket, mycket längre. Men vi tog inte med oss några kuddar, inget täcke, ingen liggunderlag typ. Alltså ingenting. Och det var så, jag trodde det skulle vara så en varm, chill sommarkväll om man inte skulle behöva ha det. Och jag är så hungrig också, jag är så hungrig. Jag är fan hungrig, jag har inte käkat på snart 2 dygn. Och det här vet inte jag mer om, alltså, om jag ska vara helt ärlig. Lämna like och pray for oss. In the chat. Då har vi dem. Alltså, vet du vad roligt är? Putke, berätta. Vadå? Vart är Åran? Vad skulle hända klockan 7:30? Gissa, vi hade fått klockan 7:30 om morgonen. Ja, just det. Vadå? Switcharna insade mig. We are cooking some pancakes and we will get come to you tomorrow and give you some breakfast. Nej. Jo. Då skulle det komma ut 8:30 nu på morgonen. Med pannkakor. De skrev som fan och bara, oh my god, you're so fucking cool and stuff. Yeah, man. Yeah, so hey, Switzerland. Det var här sa vi adjö. They almost went on grund, you know, it's big rock and it went bam, bam, bam. Men jag måste skriva till dem och säga att det inte blir några pannkakor och att vi inte är kvar. Oh, lamman. Fan vad nice, riktig lamman. Kings, nu är det dags. Nu är det dags. Vi kom precis hem. Klockan är, vad är den, typ 07 tror jag. 06.42 06.42 klockan. En like på den. Vi har inte käkat, du har inte käkat på typ 2 dygn. Jag har inte käkat på extremt länge också. Linus är också hungrig. Alla vi är hungriga helt enkelt. Det är perfekt. Min morsa köpte hem såhär mini hamburgare och mini hamburgbröd igår. Så jag tänkte göra det lite käk nu. Och just det, glömde säga Linus, men grattis, ni vann. Grattis. Jag och Dulle gav upp. Ni gjorde med stil. Och jag kan säga, alltså det går inte att beskriva. Det går inte att beskriva. Jag blev glad i upp. Det är första gången jag är glad. Ja, typ. Alltså det var så hemskt. Ja. Det var så hemskt. Jag ska hämta salt och peppar. Vi ska salt och peppa lite. Så får vi se när de här är klara helt enkelt. Så tjena hej. Det här är det största skämtet jag någonsin har varit med om i hela mitt liv. Grillen är slut på gasol. Så jävla bra. Den dog. När jag hann vända dem en gång i alla fall. Ni kanske undrar, fan, köpte inte den precis? Jo, det gjorde jag. Men jag har grillat, jag tror jag grillat 6 eller 7 gånger efter jag köpte den. Men jag tänker så här, hur vi får köra ena sidan på Weber och så får köra resten inne på stekbanan. Grejer. Det var grejer. Mm. Okej, halva är på stekbanan. Halv på webben, men mat som mat. Mat som mat. Klockan är 07.11. Vi käkar, jag vet inte vad det är för mat. När man inte har käkat på 1000 år liksom. Oh, jävlar, fan bra. Nice. Vi ska käka vidare. Sen dör vi. Vi hörs och ses imorgon tänkte jag säga. Men om några timmar då. Får se om vi lever. Tjena.